Okej, god morgon och välkommen till en ny vlogg. Idag är det onsdag 18 november. Klockan är 07:45 och ja, jag har då sminkat mig. Jag har en lockiga håret från igår. Alltså det har hållits riktigt bra för jag lägger upp det i en bulle. Så liksom nästa dag så ser det ju typ bättre ut. Men ja, jag tänkte visa dagens outfit. Så då har jag först bara en svart sån här topp som kommer från Zara. Jag har knutit den här uppe, tror ni ser där, för att alltså den är så lång så att det blir som så, den får som ner hit. Ja, nej. För det är typ enda svarta toppen jag har. Och sen så har jag en sån här, vad heter det? Kavaj? Nej. Blazer. Ja, blazer. Från NAKD. Alltså skitsnygg. Och sen så har jag också ett par byxor från NAKD. Så här slits. Så jag ska bara ha på mig mina vita Nike sneakers. Och sådär. Så ser det snyggare ut. Men ja, nu så ska jag helt enkelt fara iväg till skolan. Jag har första timmen musikal. Och sen andra samhällslära. Och sen tredje jumpa. Och så fjärde engelska. Och sen har jag grupphandledning idag. Så jag har från 8:15 till 4 idag. Så ja. Men nu måste jag fara till skolan. Just det, jag glömde också att lägga på mig det här. Men jag ska också ha det här halsbandet. Alltså jag vet inte riktigt hur det här, alltså det känns lite som att det här ser lite fel ut. Ja, jag vet inte. Vi får fixa det sen, men jag har bara på mig en sån här lång jacka från H&M. Som jag bara har nu ovanpå, nu när jag fått i bilen för det är jättekallt. Åh, så yes hörni, nu har jag fått tillbaka i bilen. Alltså, åh, skönt! Pappa kommer hem från Åland nu. Oj, det här ljuset är som det ultimata grejen också säger. Men jag bor nog hem till skolan nu i alla fall. Och just det, den har ju ingen koppling. Gud! Alltså, min fot sökte efter någonting som inte existerar. Ja, let's go! Så gud vad den här ratten är också lätt. Oh my god. Det är så sjukt mycket lättare att köra. Men alltså se på vädret. Wow vad fint. Okej, okay, jag köpte en smörgås. Wow. Och nu så ska vi ha samhällslära. Och så vatten. Och så har jag en müsli. Okej, så där, nu har vi jumpa då. Och nu först så har vi kodda bara som uppvärmning. Men jag kan inte göra så jättemycket för jag har en ny ljumsken här typ. Ja, jag har typ halvsträckt mig. Men vi ska ha muskelträning idag så vi får nu se hur det går. Sådär, nu är jag då här i tysta rummet igen. Klockan är nu i alla fall 14:31. Men jo, jag har suttit här med samhällslära nu. Egentligen så hade jag, eller så har jag engelska. Men jo, jag hade då min presentation igår. Och vi ska bara ha presentationer idag. Så att därför så prioriterar jag istället då att ta och skriva samhällslära. Jag kommer ett kapitel nu. Så det är skitbra. Nu har jag bara två kvar. Och den där nästa är typ bara 4-3 sidor. Så att det är jättekort. Men jo, 14:45 så har jag grupphandledning. Så ja, det ska jag få på i alla fall. Men ja, så att det känns ändå skönt att jag har nu kommit ett kapitel närmare. Men ja, jag tror att efter skolan så ska jag få till stan och köpa en parfym för att min är slut. Så jag ska köpa den här Ariana Grande parfymen. Hoppas den finns då. Och ja, jag har också ätit. Vi åt ju efter jumpan då. Så efter maten så får jag hit. Hallå? Hej. Var är du? Jag är i tysta rummet. Okej, okay, ja. Men jag kommer dit ner. Okej. Okay. Okej, okay. Hej då. Nu har vi slutat. Det där konstigt. Det är
Nej, hon sket i att göra det. What? Vi fick ett hem för att vi ska göra det. Nej, vi talar bara om Elsas dans och sånt där. Jo, ni gör det. Ja. Ja. Han där som, vad fan heter han? Jonas. Vem är det? Han där. En lärare. Vad heter han? Kanske han heter Jonas. Vänt, han heter Andreas. Jonas! Var det frukt? Jonas! Jo. Jonas. Men nu så ska jag få till stan och köpa och du ska hem. Okej, så det hör ni, nu är jag då kommit hem. Jag har upp håret så här nu lite för att det är så jobbigt att ha ner det. Det börjar bli, eller mitt ansikte blev som så här riktigt kladdigt. Oj, det står typ ut så här. Okej, där. Jag kan inte ha det här. Det här ser jättefult ut. Så, jag har helt enkelt kommit hem och jag köpt faktiskt 3 saker. Eller det blir typ 2. För att den där parfymen jag då skulle få och köpa, så köpte jag ju då. Men så kom jag på att jag kan ju önska mig det som julklapp. Jag hade redan köpt den då. För att jag önskar mig, alltså jag vet inte vad jag ska önska mig julklapp. Så jag bara, varför inte den där? Det är som inte så roligt att köpa en påfyllning av en parfym. Så att eftersom ni ser här. Den här, det är rosa här egentligen, parfymen. Ser ni ens nå, där ser ni lite rosa. Alltså det där är som allt jag har kvar nu. Och den här blev helt förstörd när jag hade kakao. Eller det råkade få kakao i väskan så. Ja, men så det är inte så kul att köpa påfyllning. Så därför kunde jag ju önska mig det. Men ja, så att jag köpte helt enkelt, eller jag får köpt en sån här. Fast större, för att det hennan. Så är 30 milli. Och det kostar 40 euro nu just i alla fall. Och sen, alltså det kostar typ 25 senast. Alltså va? Varför kostar det 40 euro nu? Men så jag tog den större då som är 50 milli. Den här är 30 milli. Så jag tog den större 50 milli för den kostar 50 euro. Det var som 10 euro skillnad och det är typ dubbelt mer. Men ja, och sen så var jag på Big Book då. Och så köpte jag de här topparna. För jag var som sådär bara att... Först så tänkte jag bara, jag väntar och ser nu. Men så har jag gjort för något år sedan också när det fanns vita sådana här. Och de tog slut och kom inte in förrän nu. Och det var som 2-3 år sedan. Det var när jag gick i 8 som jag ville ha den. Det är 3 år sedan jag gick i 8. Ja, men så det kostar 18 euro själva så att det blir då... 36 euro tillsammans. Men jag blev medlem. Alltså så konstigt att jag inte har varit medlem på Big Book. Men ja. Så jag fick 20% rabatten nu. Så att det blev typ 28. Så skitbra. Jag tänker, alltså de händerna är alltid bra. Alltså som nu. Så ska jag, alltså idag ska jag vilja haft en sån här topp. Under här då. Blazern. För jag tycker det är så snyggt. Och som just på fest också. Så är det här så snyggt att bara ha ett sån här topp och sen en blazer ovanpå. Men jag har ingen svart spets. Jag har bara en vit spets. Så därför så tänkte jag att en svart och en röd. För att alltså röd är så snyggt. Då så tycker jag att det är mycket snyggare nu med det blonda håret. Tänk den här med ett par ljusblåa jeans. På sommaren var fin fest. Outfit. Alltså det skulle ha varit så snyggt med sån här ljusare lockigt hår. Men jag ska bli brunett nu. Men det är ju nog också snyggt då. Men ja, jag vet inte. Så jag tog helt enkelt
och har köpt 2 stycken. Jag tänkte att, varför inte? Men jo, men jag tänkte att det där är alltid bra. Alltså det är alltid bra med sådana toppar på sommaren. Sen är det när corona hoppeligen slutar någon gång. Så att då på somrarna så kan man ha sådana där på fester jättelätt. Så det var i alla fall det jag har köpt. Egentligen skulle jag inte ha farit in, men nu har jag sittit henne i skyltfönster hela tiden. Och jag såg Moa Hell Eriksson hade lagt ut på Instagram en bild som sådär bara, hon ville ha tillbaka sin bränna, och så hade hon typ en sån där liknande, fast den var från NAKD, men i alla fall. Och jag bara, alltså, nej, jag måste köpa den där från Big Book nu. Ja, alltså den där hopparin, jag har ingen vit hoppari förutom en fake Tommy Hilfiger. Så att jag vill ha som en helt vanlig basic som jag kan ha, som ni såg, under en kavaj. Men jag tyckte att den där, alltså det här ficksaken här, som är på magen, så var alldeles för långt ner. Så ja, men jag väntar på att Big Book ska liksom få tillbaks till henne hopparina som exakt alla köpt. Men alltså nu är det typ bara jätteoversized. Den var jätteskön, men alltså den där fickan var för långt ner. Alltså det gick inte. Alltså när jag vikte upp så är det så bara jättekonstigt ut. Men jo, nu så tänker jag att jag ska äta någonting. Och sen så ska jag redigera. För jag ska försöka hinna få 2 videos redigera innan Jona kommer. Och klockan är dessutom 17:10 nu just. Så att den är faktiskt inte så jättemycket. Så det är faktiskt riktigt skönt. Men jag tänker ta av de här byxorna nu. För att alltså, det är så jobbigt när de släpar i marken. I alla fall när man går här hemma. Så jag får typ sjukt fötterna. Av att ha släpande byxor på mig där hemma. Men jo, sen ska jag behöva duscha också. Jag ska bara vilja lägga mig ner och sova. Men det är kul att redigera så att yes. Men nu kör vi. Okej, så där, nu så ska jag då käka tortellini som jag just lagade. Och sen så ska jag redigera. Fin bild. Oh my god, alltså det kommer så här nytt typ varje månad. Den var ju skitfin. Shit, alltså. Jag är ju så trött att jag höll på att redigera och sen bara somnade jag när jag satt och redigerade i stolen. Fattar ni hur trött jag är då? Att jag somnar i min stol. Så då tog jag en napp där och sen så ska jag gå till sängen. Och så tog jag en napp igen. Men klockan är ändå inte så mycket. Men jag skulle redigera 2 videos. Men nu har jag bara kommit som en halv. Jo, jag ska gå i duschen nu. Och sen kanske jag är piggare så då kan jag fortsätta. Men om liksom 4 minuter. Nej, just det var 20:50 så slutar hockey. Min kamera. Okej, så hörni. Jag då duschar. Eller jag duschar bara kroppen och sådär. Och sen efter det så får jag äta. Ja, jag har i alla fall nu ätit smörgås. Så jag åt rågbröd med medvurst. Och klockan är 21:47. Men alltså jag skulle ha tid nu att redigera. Men alltså jag tänker att nu måste jag chilla lite. För att alltså mitt huvud håller på att explodera. Jag ska nu bara, alltså jag börjar se på en film. All Inclusive heter den. Det är svensk film. Så att ja, jag tänkte att jag kan se på den nu. Och käka en isglass. Men det kommer nog inte hända mycket mer idag. Så jag tänkte faktiskt att jag ska avsluta vloggen. Alltså Jona kommer ju bara komma hit då. Men vi kommer ju inte göra något speciellt. Alltså han kommer ju komma. Alltså jag vet inte ens om han har startat ännu. Så han kommer ju komma runt 11-12 tiden. Så jag hoppas att ni ändå har tyckt om den här videon. Den har säkert blivit nu ganska kort. Och sådär. Men ja, så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. God natt.